Då på femte plats kom Perry Aqua Espanol, som Erla Gossas Damorio, ägare Marie Svensson ifrån Linköping. Sen har vi Labradoren, som är Labbergårdens Konrad, ägare Helene Granat från Vikingstad. Sen har vi Spanish Fanny, Gästskivargårdens Greta, ägare Jan Karlsson från Mjölby. Kan vi se, då har vi en golden retriever och en cocker spaniel kvar. Vi ser dem ett litet varv till här för att se deras rörelse. Dagens segrare i den här gruppen var Cocker Spaniel, Love Cocks First Choice, ägaren Madeleine Ivarsson från Linköping. Och tvåa kom då Golden Retrievern, Goldsax Tom Jones, ägare Liselott Fracki från Ödeshög.